Yo! What's up? And welcome back to another haul video. Gud vad varmt det är inne. Jag har nyss filmat en video, jag vet inte om den redan ligger uppe på YouTube eller om den kommer lägga upp efter den här. Där jag testar godis. Så jag har ätit väldigt mycket godis. Och så när jag var på bio också så att jag ätit biogodis. So yes, I will be all over the place. Jag tänkte i alla fall göra en snabb, lite kort, eller ja, lite kort, en haul helt enkelt från madlady.se. Ni vet redan att jag har gjort flera hauls från madlady. Och oh my god, stay on my body. I alla fall, jag älskar madlady. Jag tycker att det är en fantastisk hemsida. Och därför tänkte jag visa er lite saker som jag har fått hem i min brevlåda. Det är lite komiskt att jag säger så med tanke på att jag inte ens har en brevlåda. Först och främst, the love of my life. Jag älskar den här så mycket att jag vill börja grina. Na-na-na-na-na-na. Bam! Holler! How good looking is this? Jesus. Jag älskar den här, det är en klänning. Jag trodde att det skulle vara ett linne, men det är en klänning. But it doesn't really matter. Den är så fabulous! Så ser den ut. Och den är ju extremt lång på mig. Eftersom att jag är en midget. Och så här ser den ut på baksidan. Jag är i alla fall stört kär i den här. Och jag tänker använda sönder den här. Ni kommer se så många bilder på mig. På mig i den här från i sommar. Det här är min absolut favorit i min garderob just nu. Och så här ser den ut på. Så att allt det här är sommarkläder. Det är inte så att jag har fått hem en skoter av roll, utan det är sommarkläder. Och här har vi en liten crop top. Och färgen på den här är fantastisk. Nu är jag inte så brun som jag vill vara, men när jag är det så kommer jag rocka den här. Och det står whatever. Och den är lite längre här bak. Så jag tänker att man kan rocka den här till ett par shorts. Antingen ett par höga shorts som är höga ett par shorts som är höga midjan. Och en bikini över, eller bara den här och shorts. Bam. Super nice. Så här ser den på. Nu tänkte jag visa två par solglasögon som jag också fått hem. På tal om just solglasögon så har jag fått väldigt många frågor på senaste. Varför köper du fake Ray-Bans? Varför köper du bara Ray-Ban lookalikes? Varför köper du inte bara ett par äkta Ray-Bans? När det kommer till just solglasögon så, för mig så tycker jag att det är värdare med kvantitet över kvalitet. När det kommer solglasögon och till mig själv, för att jag är ett väldigt klumpig och två har tappat bort x antal solglasögon genom åren. Bara nere på råd och så tappade jag två par. Så att... Eller jag tappade ett par, hade sönder ett par. Även om de var dyra och kanske håller längre så hindrar det inte mig från att tappa bort dem. Eller sätta mig på dem. Så att, därför är jag en sån människa som hellre köper flera billiga par solglasögon. Och har en större variation av solglasögon än att ha ett par svindyra som säkert håller längre. Ja, men för mig så är det värt att ha flera billiga. Ett par av dem ser ut så här. Och de är svarta. Med lite blå... reflektion, eller om det är regnbågsreflex. Jag ska säga blå. Och de ser ut så här på. Jag hade faktiskt med mig ett par av den här modellen till Rhodos förra året. Inte exakt likadana, men av den här modellen. Och de tappade jag bort. Det andra paret ser ut så här. Guldbågar med en regnbågsreflex. Jag tycker som sagt att pilotbågar är bland de snyggaste solglasögonen som finns. Och så här ser de ut på. Till er som har bra koll på mig så vet ni redan att jag ska åka till Rhodos i sommar. Och då är solglasögon en nödvändighet. Och även det jag kommer visa nu. Nämligen en beach bag. Och jag tycker att den här är sinnessjukt fet. Det är en dödskalle på. Och rymmer solglasögon, börs, mobilkamera, kanske en handduk. Superfet. Och den här med ett jättelångt band, vilket jag tycker är jättetrevligt. För då kan man hänga den på armen, låta den hänga, hänga en handduk över. And you're good to go. Beach. Sen har jag även fått hem en jumpsuit, playsuit. Folk säger att de är olika. Ja, tydligen så är en av dem med långa ben och en med korta ben. Men jag har faktiskt ingen koll på vad som är vad. Så jag ser båda. Och den ser ut så här.
Och jag vet inte riktigt om min kamera kommer visa en rättvis färg, men den är supergrön, super super fin. Och så ser den ut fram till och har en sjukt fin rygg. Den ser ut så här. I'm in love with it. Och så lite flowy shorts. Så ser den ut helt enkelt. And I'm in love with it. Och den här har jag också i storlek small till er som normstorleken. Och så här ser den ut på. Hey, allt för den här halen. Jag hoppas att ni gillade den. Skulle det vara så att ni nu blev kär i något av klädesplaggen eller någon av solglasögonen, så är det bara att klicka vidare till anti.se, så ligger det där ett inlägg med bilder på produkterna, så att ni bara klickar på bilderna så kommer ni direkt till produkterna. Jag kommer även länka till just det inlägget här under, så att ni bara klickar på den länken, kommer ni till min blogg. Där finns det sköna bilder på allting, så att ni bara klickar på den bilden så kommer ni direkt till madlady.se, eller så går ni bara in på madlady.se och klickar runt och tittar vad som finns. Har ni några frågor så får ni jättegärna ställa dem i kommentarfältet eller på min blogg. Nu ska jag som sagt åka bort om några dagar, så att ni vet att det kommer bli lite snålt på svar och så vidare. Men jag ska göra så gott jag kan även om jag är i Rhodos. So, this is it for this video. I hope you liked it. And until I make another one, you guys take care. Peace out. Kul. Shut up. Så kan jag säga. What?